Vi ska gå vidare nu. Olga Rönnberg, hon är ju personlig tränare och har gästat oss många gånger här i Nyhetsmorgon och kanske också ganska känd från Biggest Loser. Ja, bland annat. Ja. Och Olga är tillbaka med en ny bok nu som handlar lite grann om mat, träning och hormoner när kroppen förändras. Framförallt för kvinnor runt 40, va? Ja, ja. Exakt. God morgon och välkommen, Olga. Tack, tack. Vem är den här boken till för? Vi var inne lite grann på det, men... Den här boken till för de kvinnor som alltid tränat, men som känner inget händer. Mm. Vad gör jag för fel? Jag gör samma sak som jag alltid har gjort, men inget händer. Exakt, ja. Precis. Åldern ungefär 35 och uppåt, 35-55, där någonstans. Och Jag älskar att du sätter igång och börjar läsa en direkt. Ja, det här är jättespännande. Ja. Jag tror att jag kan översätta en del grejer på mig själv också. Faktiskt. Exakt, det är sant. Men just denna gång pratade jag om kvinnor. Ja. Ja. Vad var det som motiverade dig till att skriva den här boken? Jag själv blev mognare. Det är lite sådär, mina böcker följer med min egen ålder och utveckling. Och det är väldigt lätt att stå där och men det är hormoner och så själv, står man där med roséglasen i handen. Mm. Men du, vad händer, vad skulle du säga händer då med kroppen när kvinnor går uppåt 40? Jo, många börjar ju skylla på ämnesomsättning. Och det är delvis sant. Men vi måste också leta efter orsakerna till varför går ämnesomsättningen ner. Och det beror bland annat på minskad muskelmassa. Mm. Så det är många som inte tänker på. Det är lättare att springa än att gå och pumpa lite på gymmet. Fast det är det vi som kvinnor ska tänka på extra mycket. Styrketräna. Mm. Vi behöver muskler. Alltså styrketräning är en träningsform. Det finns ingen annan träningsform som ger dig så mycket som styrketräning ger. Mm. Muskelmassa, inflammationerna går ner. Hållningen, benskörhet måste vi också tänka på, vi som kvinnor. Så styrketräningen förebygger, stärker skelettet. Vi behöver tänka på Men vad märkte du själv då för förändringar i din egen kropp? För jag antar att det är därifrån din bok är sprungen. Att du själv dels, kände att det liksom inte... Dels är det ju så här. Jag har ju coachat kvinnor i 15-16 år nu. Varje dag. Det är kvinnor. Det är tusentals kvinnor. Jag vet hur kvinnans liv ser ut. Jag är själv kvinna. Det är stress, det är många aktiviteter. Flera exakt, flera barn, eget företag. Man tar hand om alla, men inte sig själv. Och det är just den här stressen som dödar allt. Stressen är det värsta du kan utsätta dig själv för som kvinna. Mm. För men upplever du att allt. Det här under de här 15 åren har ökat? Känner du är den högre stressnivå på kvinnorna absolut, idag? Absolut, ja. Absolut. Det är en sån här, det är något som jag inte känner igen från hur det var förr i tiden. Mm. För bara för 10 år sedan var det absolut inte samma utsträckning som det är idag. Men de här faktorerna du nämnde, det kan ju vara svårt. Alltså man har ju sina barn, man har jobbet. Alltså hur kan man påbörja förändringen? Vi måste vara realistiska. Inte anpassa våra liv efter träningen, utan tvärtom. Att föra in träningen som är en del av vårt liv. Mm. Så det är där man börjar. Vad är det realistiskt? Är det realistiskt med 5 styrketräningspass per vecka? Nej! 2-3. Börja där. Kanske sänka intensiteten på passen. Tänk efter. Hur väl återhämtar jag mig efter varje styrketräningspass? Det är väldigt få som tänker på den här återhämtningen. Och kvinnor efter 40, vi måste tänka på återhämtningen. Mm. För att hur vi sover, det är inte den bästa kvaliteten på sömnen vi har heller. Mm. Och stressen, allt spelar in. Och allt hänger ihop. Exakt, precis. Och det kommer ju också med åldern. Mm. Vi vill också så mycket. Det är våra bästa år. Ja. Mellan 35 och 50. Det är våra bästa år. Vi vill så mycket. Mm. För att de ska bli ännu bättre så kommer du hit en gång till lite senare i programmet. Och då blir det lite mattips men också kanske lite övningar så där vi kan prata om. Inte övningar, nej. Mat. Mat säger mat. Vi då. Okej. Okay. Ja, det är bättre. Okay. Men mer Olga Rönnberg om en liten stund i alla fall. Äta. Och dessutom, denna morgon gästas vi av personliga tränaren Olga Rönnberg. Du står i köket och förbereder mellanmål. Yes. För det är yes. Någonting som folk lätt man snör in och kör samma mellanmål. Det blir kvarkas och äggträsket. Exakt. Så jag vill visa något annat som går minst lika snabbt. Och som är lite godare kanske också. Ja, ja. Exakt. Precis. Så vad gör du då? Jo, grekiska minispett. Mm. Det man behöver är körsbärstomater,
feta, och jag föredrar den som är lite mer fetsnålare, mm, variant. Och sen oliver. Det kan vara även som bra snacks på vilken fest som helst, för det går så lätt att göra. Och det blir så ganska här... fint också. Ja, exakt. Så tar vi en oliv här. Yep. Hur många sådana där får man äta på ett mellanmål då? Du, ska vi säga 10 är helt okej. Är det sant? Ja, oh, här ska det äta. Kära någon, ni bara yes. Men det är ju så att Olga, du är aktuell med boken Olgas omstart, och som riktar in sig lite grann på vad som händer med kvinnokropparna runt 40-strecket och hur man kan träna och hålla sig igång och så vidare. Då. För det händer ju någonting då ungefär vid den åldern. Hormonerna börjar leva sitt eget liv. Mm. Precis. Ena dag är du glad, dagen efter. Så, idag är du glad i alla fall. Det är jag. Så man är som en tonåring på nytt med alla känslor. Vad är det som händer? Så ja... plus allt annat som man måste ta hand om i livet. Mm. Men då menar du att en av nycklarna är då vardagsmotionen? Att vardagsmotion. Jag tjatar om 10 000 steg. Och nu började det pratas om 15 000 steg. Till och med det. Men att få in det varje dag. Ja, exakt. Mm. Och det spelar ingen roll om du ska promenera 2 gånger till påslådan med flit. Det räknas. Ut med hunden räknas. Upp 3 trappor räknas. Alla steg. Springa till bussen räknas. Så just för att man inte ska sätta ribban för högt. Utan nej, men exakt, precis. Ja. Så problemet är inte att vi sitter för mycket, det är inte där det sitter. Utan vi rör oss för lite i proportion till hur mycket vi sitter. Mm. Så det är ju det, vi rör oss för lite. Och sen vill vi sätta igång och träna, då blir det här. Och då tänker alla löpning, spinning, träning, alltså pass på gymmet. Men du kan ju börja smått, som är mycket enklare. Gå kan alla. Mm. Hey. Definitivt. Ja. Och för kvinnor just så trycker också på att det är viktigt att styrketräna. Exakt, styrketräna. Sen behöver vi återhämtning. Och den här, alla dessa små steg, promenader istället för kanske powerwalks är så avstressande. Det är avstressande. Mm. Känner du dig stressad, gå ut på lunchen 30 minuter. Så bara för att få ner pulsen, bara att få ner kortisolet. Liksom. Mm. För du sa ju det, du har ju verkat som Peter då i 10-15 år någonting. Ja. Och du sa att du märker tydligt att kvinnor idag är betydligt mer stressade än vad de var kanske för 10 år sedan. Oh yes. Mm. Sociala medier. Mm. Vi vill vara med. Vi vill vara en del av någonting. Om vi ser att någon är mer vältränad så känner vi oss genast mindre tränade, förstår ni? Så det blir att vi jämför oss hela tiden med någon annan. Och kanske blir bilden helt orealistisk. Vi jämför oss med någon som är 25 år gammal, lever ett helt annat liv. Eller kanske med sig själv när man var 25 också. Det eller sig själv. Eller sig själv. Precis, exakt. Det var en bra poäng. Men hur blir man av med den stressen då? Promenerar. Du promenerar och äter grekiska fett. Och sover. Sover bort. Promenerar bort. Jag tror att man måste jobba med insidan. Och det pratar jag väldigt mycket om i boken. Vad vill jag? Vem är jag? Vad är mina värderingar? Jag tror att vi letar efter motivationen utifrån. Men vi måste leta efter motivationen inifrån. Mm. Vad vill jag? Inte min granne, inte någon på Instagram, inte hur jag var när jag var 25, som du säger. Mm. Utan vad vill jag utifrån vem jag är? Det är kloka ord. Yes. Ja, många intressanta tankar. Fler? Du har ungefär 30 sekunder på dig. Här har vi kalkonrullar med pepparrotskräm. Oh. Färsk ost blandas med riven pepparrot. Och vi rullar ihop... Titta nu, proteinrikt, gott, smakrikt, serverar med vindruvor. 4-5 såna, perfekt mellanmål. Som sagt, inget kvar, inget kess. Alltså hela den tallriken, den kan jag ta på en gång. Ja, men kolla, vad fin det blev, färgstarkt också. Tack för enkla, fina tips. Ja. Om en liten stund när vi kommer tillbaka.